HTML, CSS och GIF-bilder i all ära, men någon gång vill vi antagligen göra något lite roligare med vår server. Tiden har kommit att snacka lite grann om PHP. Så, PHP. PHP är naturligtvis en rekursiv förkortning. PHP är en förkortning för PHP Hypertext Processor. Faktum är att man nu har bytt namn på det där, så att PHP nu för tiden heter faktiskt PHP istället. Och står för, ja, det står det inte, det är helt enkelt PHP. Så nu för tiden så kör vi PHP, och det som var det ursprungliga förkortningen var PHP Hypertext Processor, naturligtvis. POP ger mig möjligheten till server-side scripting, och det innebär är att mina POP-filer exekveras på servern. Det är servern som hanterar POP-filerna. Resultatet den kommer fram till skickas tillbaka till mig som besökare på sidan. POP, lite kort och gott, är ett så kallat interpreterande språk. Det betyder det att den läser en rad och utför den raden. Den läser nästa rad och utför den raden. Det finns ingen kompilering i det hela. Vi kommer att köra den här rad för rad. Om du har skrivit ett fel på rad nummer 100 så kommer de första 99 raderna att exekveras i programmet. Python är ett annat språk som är liknande, och C++ är precis tvärt emot. Har du skrivit ett program på 100 rader och har missat något på någon rad i ett C++-program eller Java eller C-sharp, så kommer ingenting att köras. POP är ett interpreterande språk. Den gör och utför rad för rad. När du kör POP, när du surfar till en sida som använder POP, så kommer en modul som hanterar POP. Vi kommer till hur det funkar om en liten stund. Då kommer den här modulen som hanterar POP-biten att göra POP-sakerna, och det den kommer fram till, resultatet, skickar den tillbaka till webbservern, som i sin tur skickar tillbaka det till klienten. POP då? POP har varit med på banan ett ganska bra tag. 1994 var det en tysk vid namn Rasmus Lerdorf som skapade första versionen av POP. POP var i det här läget inte ens skrivet i POP. Det var en samling Perl-skript som Rasmus hade knopat ihop, och han kallade den här samlingen Perl-skript för personal homepage. Man kunde använda personal homepage för att göra sig webbsidor med, helt enkelt. Vad det led så ändrade man språket och så vidare och så vidare. Man byggde om det till att köras i C, eller att man skrev programmet i C istället för i Perl, och så vidare och så vidare. I januari 2000 fanns det 1 miljon webbservrar, och sedan exploderade något, och i slutet på det året var det 5 miljoner webbservrar som körde POP. Den här ökningen har bara fortsatt sedan dess, och POP är idag ett av de absolut vanligaste språken att servera webbsidor på. Vi vill ju naturligtvis kunna använda POP när vi har Apache-webbservern. Så lite grann om hur det där går till då. Om vi har en webbserver, Apache, och någon surfar till en HTML-fil som vi kom fram till förut, så ser webbservern till att hämta den HTML-filen och skicka tillbaka den till användaren som om den vore en filhanterare på steroider ungefär. Om istället filen har ändelsen .php, då vet webbservern att vi ska göra någonting med filen före vi skickar tillbaka den. När vi har en filändelse .php så skickar egentligen
webbservern förfrågan till modulen som hanterar POP. Ber modulen att göra det som står i det här POP-blocket, modulen gör det, skickar tillbaka resultatet till webbservern som skickar tillbaka det till klienten som om inget hade hänt. Så på det sättet så funkar kopplingen Apache och POP. POP är en modul som man kan installera till webbservern Apache, och på det sättet så skickas POP-saker till just modulen POP som gör saken och levererar svaret till webbservern. Så varför är då POP bra att använda sig av? POP är tillsammans med HTML ett av de absolut största språken du kan få hjälp av på internet. Internet är knökfullt med bra exempel och introducerande videos och liknande för hur POP funkar. Du har dessutom en stor utbildningsdatabas tillgänglig med hur man gör saker och ting i POP. POP är still going strong helt enkelt. Det finns många fördelar med att använda POP kontra alternativa programspråk. Exempelvis så är POP väldigt bra på prestanda. Det är väldigt hög prestanda på POP-drivna webbsidor. Det finns mycket hjälp att tillgå. Det finns stöd för mängder i olika typer av databaskopplingar. POP är öppen källkod, det finns inga licenskostnader och så vidare. Det finns naturligtvis även nackdelar med att använda POP också. Många moderna utvecklingsmiljöer använder ju utvecklarna Visual Studio för att utveckla programvara i ASP.NET, som då skulle sägas vara en av de stora farorna, om vi använder det ordet, mot POP. ASP.NET är också en otroligt kompetent server-side hanterare av programvara. På senare år så har POP även fått lite match ifrån flera av JavaScript-ramverken som kan göra många saker som förr i världen enbart kunde göras i POP. Så Det är mörkt på horisonten. Nej, men det finns många saker i POP som nu för tiden kan göras på andra sätt också. Inte längre är det bara POP man kan använda sig av. För att då kunna köra POP på sin Apache webbserver gör vi helt enkelt så att vi säger apt install POP. Krångligare är det inte. POP finns tillgängligt för Linux, Windows, macOS, Solaris och så vidare och så vidare. POP finns för ohyggligt många plattformar, och har man någon konstig plattform där POP inte finns, då finns naturligtvis källkoden att ladda ner. POP är open source, så du kan alltid använda dig av POP. Sådär, nu tänkte jag vi skulle ta och installera POPs stöd på vår maskin. Vi ska dessutom ta och kika på, om ni kommer ihåg att jag pratade om den här bryggan mellan webbservern och POP. Libapache mod POP heter den här bryggan som vi har skapat. Så vi har webbservern Apache. Vi ska nu installera POP och vi ska göra bryggan däremellan som gör att vi kan göra webbsidor som använder sig av POP. Det här blir fint det. Hej på Sveriges!